där. Liksom. Jag har snart Ubercharge. Oh my god, Excel! Vila. Kom vi backa undan lite. Det var vi ihop. Vart är du? Jag ser inte. Jag ser. Hur fan hur många kills har du? Ja, urladdning snart. Då kör vi på utav helvete när jag får den. Okej. Gör den oss odödliga. Jag tar den när du börjar få låta upp den. Oh my god. Urladdning. Go, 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 go! Go! Vi kan gå framåt och ta dem. Skjutna rasister! Hur många kills har du fått? Oh my god! Vänta på det. Jag gillar inte aldrig slut heller, för fan. Fan, jag måste vara beredd så ingen kommer att backstab mig för jag ställer mig för. Oh my god. 28 sist. Hur många kills har du? 28. Nu blir det vinna. Jag har också fått över mycket jävla achievement på grund av att jag får typ assister och hiv och... Hiv? Tänk sig vi är olika. Nej, vad gör du? Tänk sig vi är olika lag nu.